nu ser det lite lila ut här i bakgrunden, men i alla fall, jag ska ändå ta och göra den här grejen igen. Och dock så har ju ingen kommenterat överhuvudtaget till mig på den senaste videon. Och vi sätter igång nu. Nej! Råkade gå över till nästa avsnittet, men nu är jag tillbaka på femman. Fem. Datorsladden. Det är alltså... Nej, nu är den inte inkopplad. Men det är alltså datorsladden till... Jag behöver inte visa den. Till min Chromebook. Den hade jag haft där då. Men, i alla fall. Tror jag i alla fall. Om det inte ens är datorsladden som är under skrivbordet. Vad sa du precis? Låt mig höra igen. Du är ändå snäll, men jag måste... Alltså, vem bryr sig om det där? Jag har aldrig någonsin sett en person som säger att den är pissnördig. Varför säger jag det där? Alltså, jag måste nog påminna mig själv. Oscar, innan du börjar spela in så måste du gå på toaletten. Sen då. Jag säger det och alla kommer nog lyssna direkt innan jag säger det där. Så ska vi se. På den här. Igen. Så ska vi se vad ruta för. Faktiskt. Jag har faktiskt fått en sån här för 2021. Men jag kommer aldrig visa upp när jag öppnar den här. För när jag gör julkalender 2021 om några dagar, lite mindre än en vecka, så kommer det bara börja med låtarna. Och jag gör inget intro där jag visar upp detta, för det kommer bli lite jobbigt. Så det kommer inte bli av helt enkelt. Men vi fortsätter kolla. Oh shit! Fan det här? Där hon är på golvet. Första adventsljuset, det var... Första advent var ju för 6 dagar, känner du något? 1! Nej, det är inte första adventsljuset. För... Alltså, om det är första adventsljuset så är det 4 ljus på rad. Och så ska ett ljus vara tänt. Men där var det bara 1 ljus tänt. Och det var ju inte andra, tredje, fjärde heller. Så därför är det inte första adventsljuset. Jag sa helt fel där. Och 2. Ja, första advents var för 6 dagar sedan på den tiden. Men nu ska vi för det tredje skriva upp det som jag fick i lucka 5 i den julkalendern. Så vi ska direkt gå över till Google Docs och inte titta på snabb fakta. Ljus. Ja, jag glömmer alltid av det här. Min telefon somnar när jag ska gå över till Google Docs och leta efter mitt dokument. Men okej, vi fortsätter nu. Wow. Jag kunde inte se det, vad som hände där. Men liksom, när den pausades liksom, så visades thumbnailen på liksom bilden. Och när jag pausade den, eller när jag började sätta igång, så började den från början och åkte blixtsnabbt över till det jag var på. Det skulle vara coolt om ni såg, tror ni kanske. Feliz Navidad, som betyder god jul på spanska. Det är inte riktigt något som jag har lärt mig så mycket. Det var ganska svårt att göra melodin i den. Alltså, enda grejen är att jag kan inte komma på något annat, men jag kan inte komma på någon annan låt än just Feliz Navidad. Men jag kanske kunde ha tagit Stilla Natt eller något, för den skulle vara lite lättare att göra. Men jag har ju inte hört den så mycket, bara en enda gång på liksom rösterna. Så vid det laget
eller för att lära oss den låten. Så jag hade aldrig hört den så mycket tidigare. Det enda jag hörde var Flit Never Dead, men det är väldigt svårt att göra liksom en melodi där liksom man försöker göra av en persons röst. För han slarvar ju med sin röst. Han lägger inte sådana här raka toner direkt. Och han liksom, de lägger inte så raka toner. Och tonerna läggs inte så angenämt på varje liksom slag på liksom någonting. Så det var anledningen till att jag tyckte att den här melodin var så svår. Men det var innan jag ens kunde komma på att Stilla natt var någonting som kunde ha använts. Men jag kommer säkert inte göra den. För den kommer ju inte låta så angenämt i alfabetet. Så vid det laget så gör jag en speciell låt. Jag tänkte göra en lite kortare version på Geoplex låt Glimmer till julafton. Så ni kommer föra den då. Men vänta tills det. Vi kollar vidare. Alltså, jag kunde inte komma på någon annan låt, så jag... Oj! Så jag sa det nu, precis. Feliz Navidad fick bli... det. Och den låten blev till och med drum and bass, vilket som är en... Alltså, en sak som jag kan säga att den nyare Feliz Navidad kommer inte vara i drum and bass. För drum and bass, det är endast det jag kan använda, liksom. Det är samma sak med de två andra låtarna som jag gjorde med drum and bass. Jag kommer inte säga vilka det är, men de kommer heller inte vara i drum and bass. Mina favoriter. Och mimojen som ni kommer att få här är... Det lät lite som jag tänkte sjunga där. A mimo you want to see in a hard dance stick in there. Jag sjunger lite fel där. Men om ni liksom... Hör den här. Our whole universe is in a hot dense state and nearly 14 billion years ago expansion started. Wait. Om ni hört Big Bang Theory-låten så går den så. Mons. Måste dock säga att jag gjorde verserna hälften så långa som refrängerna. Bara på grund av att det var exakt samma basgång hela tiden. Det skulle låta lite tråkigt att lyssna på det exakt samma gång på... Eller hela tiden på 8 gånger. Utan melodi. Så vi lyssnar nu. Alltså jag tycker det är fult när det låter liksom så här att man vi får gå tillbaka och lyssna lite på det. Ni kanske märkte att trummorna, de gör så här, men ingen crash efter det. Och sånt tycker jag är lite fult. Och jag tycker också det är lite fult att lägga crash, crash, crash ganska snabbt efter varandra. Tyckte jag på den tiden också. Och just nu så gör jag inte sånt längre. Fast jag har faktiskt, en av mina 175 favoritlåtar är Mistral av DJ Mack och Geoplex. Där har de ett sådant ljud. Så ni får gärna gå in och lyssna på det. Jag kommer nog inte visa upp det här. Men i alla fall, vi lyssnar vidare på min låt. I wanna wish you a merry Christmas. Både spanska och engelska. Jag måste också säga att någon gång på jullovet så kom mina farföräldrar hit. Och de berättade allt de tyckte om i julkalender. Alltså de tyckte att de här projekten var så bra. Och den här var dock en av de bästa de hörde liksom. De tyckte det var väldigt roligt att jag försökte göra det. Men det var inte så lätt. Men de tyckte ändå att den var så pass bra. Men i alla fall, låt oss lyssna vidare. Ja, just det. Utsidan av mitt fönster, det kommer jag också ihåg.
Alltså Måns. Jag har till och med sett hans hus härifrån. Det tycker jag han är gött. Alltså, sluta med den första som kommer i liksom i varje basgång liksom. Slutar alltid med det. Jag slutade med det get där, inte det. Men ja, det här var nog allt. Så vi syns nästa gång.